Hej och välkommen till en ny video. Idag är vi i Danmark. Idag ska vi testa. Nej, det var så jävla dåligt. Välkommen gott folk, vi befinner oss i Danmark i Köpenhamn. Och idag ska vi testa Burger Dudes topp 5 lista på burgare i Köpenhamn helt enkelt. De säger då att det ska finnas rätt schyssta hamburgare här i Köpenhamn. Men vad jag har fått höra av folk och även sett så ser det inte så jäkla nice ut. Så idag ska vi ta reda på hur bra det faktiskt är. Jag har med mig Adrian som är från Skåne, Vellinge. Yes. Och även Samme som också är därifrån. Och du är även halvdansk. Yes, det måste jag vara. Så om det blir så att jag har lite problem med hur man ska prata med folket idag, så hjälper Samme till. Gärna. Och Adrian, du kanske kan komma in där lite med skånskan också. Ja, men vad fan, det kan alltid vara trevligt, eller? Ja, det kan det vara. Så kan det vara. Kan lite danska också. Och det är nice att reviewa med andra så att inte bara jag testar. För mina smaklökar kanske är helt åt helvete. Men välkommen hit, glöm inte att tumma upp. Och subscriba, testa lite burgers. Let's go! Good morning! Good morning! Nu är vi på väg till ett ställe som är på plats nummer 5. De heter Cali Burger Joint och ligger lite utanför Köpenhamn. Det är fortfarande Köpenhamn, men det är inte liksom mitt i smeten helt enkelt. Ser väldigt bra ut på bilderna, om jag ska vara helt ärlig. Så där ser jag faktiskt fram emot. Nu sticker vi dit. People. Nu är vi utanför Cali Burger Joint. Man ska vara sämst av alla. Så vi får se hur dåligt det är helt enkelt. Alltså nu ser inte jag dåligt så, utan de är sämst på den här topp 5 placeringen vi gör då. Men vad vi kan se här, har de Cali Burger, Bacon Lover och lite grejer. Vet du vad, vi ska ta en standardburgare. Och vi är mitt ute i ingenstans, jag vill säga. Ett väldigt low key område här. Absolut inte mitt i smeten i Copenhagen, utan en bit utanför. Det är väldigt tyst här, så jag tänker väl att vi klampar in med våra bara ben. All right, so we can do 2 cheeseburgers. Vi vill ha läsk också. Some drinks. 4 drinks, 2 burgers. All right, gott folk. Nu har maten kommit in här. Alltså jag vill bara börja med att säga att det här är okej, lyssna nu. De här två burgarna, vi tog en patty, alltså en puck, man kunde lägga på, det gjorde inte jag. Och 4 stycken Cola Zero, 450 kronor. 450 kronor. Original Cola. Ja, vad spelade det för roll? Du beställde Cola Zero men du fick Cola. Ja, exakt. Ja, precis. Skitsamma. Vi tar med fan ett jävla rån. Ska vara ärlig, det ser rätt schysst ut. Det gör det. Stor hamburgare. Där är deras original. Alltså cheeseburgare. Vi hugger in. De här ska vara sämst helt enkelt. Nu kör vi. Det är bra tuggar från båda. Smakar jävligt mycket smör. Och det är någonting som smakar väldigt mycket. Mycket smörigt. Väldigt smörigt. Är det en butterburger? Ja, men det är typ det. Ser du vad det droppar? Ja. Det är gott och ont. Jag får köra en sån här roj tugga. Så här gör han. Och sen. Det var jävligt gott faktiskt, det var det. Men brödet var lite torrt. Det var väldigt mycket bröd, jag känner att brödet tog över här. Puckmässigt tycker jag pucken var ganska, alltså det är ingen smashburgare vi jobbar här. Kollar man på deras bilder innan här, när jag åkte hit, då tyckte jag bara wow, det ser bra ut, det ser ut att vara smash. Men det var fan inte smash. Det var lite catfish här ju. Det var lite catfish, det är tomat, det är saltgurka, det är isbärsallad, det är någon typ av... Ja men typ någon aioli tror jag. Den är... Ja, någonting är det med den. Men, som Samme säger, smakar jävligt mycket sen har de, smör. Sen har de brödet. Så det var alldeles för mycket sesam på. Det var inte äckligt, nej. Men nej. Det är inte så att man hade köpt den igen. Nej, jag hade nog... Alltså, ja just det. Ha priset i åtanke. Alltså, dra mig baklänges så kallar mig för Peter. För det var fan ett rån alltså. Vi hade hämtat dem till 2 patties på båda. Alltså vi är uppe på 500-ringen. Alltså din halv tusen lapp. Vad säger du Adrian? Vad tycker du om hamburgaren? Det är ju inte värt nästan 500 spänn. Det är absolut inte. Håller med dig Samme lite så här, det blir torrt. Det blir alltså, jag tycker att kollar man på köttet så ser det rätt torrt ut. Alltså, torrt och smörigt samtidigt. Nu är vi matkritiker och gott folk, tänk på det. Utan så här, kanske som fan det är gott. Jag hade kunnat smälta i mig hela. Men vi är här för att
liksom leta de här felen lite så. Vet du vad jag hade betalat för den här hamburgaren och en läsk hade jag betalat 100 spänn. Alltså 100 kronor, det kan jag lägga. Ja, men det smakar typ som en gatukökshamburgare. Ja, typ. Ja, typ. Ja. Men... på fyllan liksom, på vägen från klubben. Ja, ja, då hade den då... suttit skampen. Ja. Men bara på fyllan. Men nu får du, där får du likea mig, inget mer. Men kul att testa det här. Vi kickar vidare till nästa ställe, helt enkelt. Nu ska vi gå till stället som heter Home Burger. Ja, jag har inte så mycket att säga om det här egentligen. Jag tror faktiskt att jag har käkat det här förut. Men jag är inte helt hundra på det. Jag var ju faktiskt här förra året också och käkade en hamburgare varje timme i 24 timmar. Då var vi faktiskt på några ställen här i Danmark. Men det ser också väldigt gott ut. Allt ser väldigt bra ut. Och det är det vi ska ta reda på idag. Är det bara clickbait? Eller är det gott på riktigt? Nu drar vi till Home Burger. Nu har vi kommit fram till Home Burger. De här ligger på en fjärde plats på listan. Det här är lite utanför, vad ska man säga, City City. Så det är lite mer low key här. Det verkar som en liten kryp in här. Mysigt. Av bilderna så ser det faktiskt jäkligt mysigt ut. Trevligt och bra hamburgare. Så jag vet inte varför de hamnar på en fjärde plats. För jag tycker de ser bättre ut än vissa andra som ligger över. Men vad vet jag? Bilder kan ljuga. Ögon kan ljuga. Nu vet inte jag vad jag sa där. Vi kliver in och beställer två burgare. Häng med. All right, we'll do two hamburgers. No extra patty. Then we can do four drinks, but... Right, tar av den. Vad har vi på den här då? Det här är deras cheeseburger. Alltså det är ingen cheddarost, eller ja, det kanske är cheddarost, men inte den här orange ost där man kanske vanligtvis brukar få och gärna vill ha. Den är fin för ögat. Det är ändå bra yta på köttet måste jag säga. Ingen dressing i toppen utan det är bara kött och ost. Sen har vi sallad, dressing, lak. Helt annorlunda bröd. Väldigt stora bröd, alltså jag vill säga att det här är typ 85 grammare. Vi provar, sen ser man kaffe eller sagt. Skål då. Skål. Det här var fan bra. Jag tycker det. Men det smakar 2010. Den här hamburgardressingen. Det är typ hamburgardressingen. Det är det som är såsen. Ett salladsblad, gurkalök. Brödet kanske var lite smuligt också. Även fast jag typ gillade det. Jag har fått den här tänderna. Det smakar lite där. Innan man liksom började experimentera mer med just ja, det är det. Ja, exakt. Alltså, det är så som en hamburgare var innan de här smashburgarna och de här wow-hamburgarna kom till Sverige. Så smakar det. Lite torrt. Alltså, inte överdrivet, men lite grann. Det var ändå helt klart godkänt, men ja. Vad tyckte vi om brödet? Det var lite torrt. Ja, alltså brödet, jag gillar både och. Alltså, jag vet inte, jag kan typ inte bestämma mig om jag gillar brödet eller inte. Men, hade de lagt till typ... dubbla ostskivor på den här, tror jag det kan göra stor skillnad. Men jag har väl käkat mycket av hamburgaren, det säger väl en hel del. Då. Vi lägger den där och tackar Home Burger för det här. Nu ska vi då till ett ställe som heter Pop-L. Pop-L Burger som heter. Roligt namn. Och jag tror de har lite olika enheter. Vi kommer då till en av de som ligger väldigt centralt här i Köpenhamn. Ser väldigt fint ut här också. Här ser det väldigt liksom nästan för fint ut. Burgaren ser för perfekt ut. Det är som Donken-reklamen ungefär. Så ja, what to say, what to do. Nu drar vi till Pop-L. Vi har kommit fram till Pop-L, Pop-L Burgers. Det här är plats nummer 3 enligt Burger Dudes lista. Tycker burgarna ser... väldigt, väldigt fin ut på bilder. Det ser ut som sån här en Donken-reklam. Alltså början ser liksom perfekt ut. Är det smashat? Nej, det ser inte ut som det. Men färgerna poppar verkligen. Kanske därför de heter Pop-L. Så nu går vi in och beställer. Det
jävlar, ska vi snacka lite här. Snacka lite allvar här. Okej. Vi är på Poppel. Säkert jättegott. What's in the box? Det är en. Och det är två cheeseburgare. Och lite papper. Sen beställer in fyra stycken Cola Zero. 690 kronor! Det blev precis rånad. Ja, och jag godkände rånet. Nej, det är sjukt. Alltså, det är helt sjukt. Det ska ni veta. Att det är väldigt dyrt här just nu i landet. Så... Men vi kollar vad deras Fritz-cola går för. Vad skrattar du åt? Vad är det? Det är vad är det som är så jävla kul? Alltihopa. De vill ha dricks också. Ja, nej. Det här, man kunde dricksa. Jag bara, är de helt... De skäms inte. Ska jag dricksa? Men detta var ju ett godkänt rum. Nej, men alltså, vet du det? Om jag hade dricksat typ 10% på det. Absolut inte. Den här smakar fan, by the way. Och det säger jag inte bara för att jag är arg över priset detta här. Detta är Soda Stream Cola. Ja, den var inte god. Fan, alltså, kan du hålla med mig? Den, nej, det var... Ni det får var, säga att den är god om ni tycker det. Nej, det är Soda Stream Cola utan kolsyra. Som sagt, de här ska då vara på en tredje plats. Sitter ändå lite folk här. Det är smashat. Det är det. Okej, okay. Väldigt soggy. Alltså, brödet är väldigt... Blött om man säger så. Det luktar som bregott. Nej, men det kan ju bli bra. Det kan vara bra. Brödet är rostat, det gillar vi. Så vi har bröd, sås, typ någon gurka som är nerhackad. Väldigt snålt med rödlök, är det bara jag? Alltså väldigt snålt med rödlök. En skiva. Men okej, nu kollar vi vad den här går för. Pop L. Det var faktiskt gott. Det var det. Sen vill jag säga att jag tycker brödet, speciellt underdelen här, brödet generellt var väldigt blött. Väldigt soggigt. Man ser det också. Alltså, ja. Väl, det är genomskinligt. Det var inget crunch i det här. Köttet var ju... Saftigt. Var det? Det var det väldigt. Faktiskt. Det var det. Alltså... Men ganska tjock för att vara smash, eller? Det är typ en halv smash. Ja, men exakt. De har typ... De har smashat... Alltså, det är bra yta ju. Ytan är väldigt fin. Sen en lite medium i mitten. Exakt. Det var gott. Ja, det var det var ändå gott. Mm. Det tycker jag faktiskt, men... Det var ju inte 700 kronor gott. Nu kostar inte en hamburgare 700 kronor, men... Vad blir det då? Det var inte 350 kronor gott. Nej, det var inte. Alltså nej. Typ bara början. I typ 300 spänn nästan. Det gick inte stämma. Eller? Ja, så lite under 300. Så vi dricker också, det kanske är... Ja, ungefär. Kanske är drickorna som är svindyra, jag vet inte. Kanske är 50 spänn drickan liksom. Nej, men kanske... Ja, det, jo, jag det, kan inte släppa det. Det är säkert. Alltså... Säg tre till danska för en drickan. Folk... Du vet, man ser såhär TikToks. Folk lägger upp såhär tips om matställen i såhär Stockholm i Sverige. Och skriver om pris. Och folk bara, åh fy fan vad dyrt. Åh, 150 kronor för en hamburgare. Man bara, bro, det är ju värsta rean det är för fan. Och det åker inte till Köpenhamn. Om du är rädd att, att mat kostar pengar. Jag minns inte att det var så här dyrt. Men det här måste jag ha varit... Svenska kronan har börjat. Det är svenska kronan också. Ja, det är senaste typ året måste det ha blivit så här. Ja. Det är, vad tyckte du om den här hamburgaren? Nej, men den var god. Kanske lite väl mycket smör. Tyckte jag, brödet. Det var ju väldigt sågigt. Ja, det var ganska sågigt. Alltså, ser du här vad det har gått igenom? Alltså, det är väldigt... Brödet är typ så tunt. Alltså, man, grejen så här. Man vill hitta brödet som har luftighet. Men som inte är... Soggigt, men det får inte heller vara liksom för hårt. Alltså fattar du vad jag menar? Det ska vara... Något mitt emellan liksom. Den här blev ju väldigt... Sen det är lite, det är lite Gordon Ramsay varning det där. Lite kanske, lite. Nej, det är gott. Men i sin helhet så tycker jag ändå det var en bra hamburgare. Det tycker jag. Alltså faktiskt. Poppel... Fick man med papper för de 700 här? Det gjorde man. Jag satt där bara... Så... Jag måste ju ha råkat beställa pommes och lite dippar. Det ligger säkert någonting gott i den här lådan. Öppnar upp i två hamburgare här. Inget annat. Ja, vi fick ändå papper, det är sant. Det är jävligt schysst. Men ja... Olle. Jag har. Vänta. Grisjävel.
Nu ska vi dra till Fattys Burger. En fat burger. Det låter ju väldigt trevligt. Så hoppas att den är fet. Och den är bra. Och den är stor. Nu kommer bilen. Snälla, kör inte på mig. Kör inte på mig. Kör inte på mig. Tack så mycket. Som sagt, Fattys Burger. Let's fucking go. Nu sticker vi dit. De ligger på en andra plats. Det är 19C. C, C. 19D. Ja. Jag får hur? Vad fan? Vilken IG hit är det? Här är det inte. Kolla här. Samma. På med de danska frågorna. Men kan inte du fråga dem vart Fattys Burger ligger? Kolla. Den här säger den här. 19D. Vänta lite. Ja, det ska ju vara. Jaja. Nej, det är inte ens. Nej, jag har ingen aning. All right, folk. Vi har kommit fram till Fattys Burger. De här ligger på en andra plats enligt Burger Dudes lilla lista. Så nu ska vi kolla vad de går för helt enkelt. Det är en liten lucka där vad jag kan se. Så ja, vi klurar dit och kikar juicy den här racken är. Häng med! Det känns som att vi står backstage. Alltså kolla på det här. Can we order burgers here? Yeah. Okay, I want two of the best selling burgers. Do you have a regular cheeseburger? We can do two cheeseburgers. Just a burger or combo? Just the burgers. Okay. Vad står det här, Samme? Du kan danska. Det är så här stadens bästa. 2023 nominerat. Okay. All right. Så vi får se. Alltså Gasoline, de säger sig ska vara det bästa. Men de här säger att de är det bästa. Det här är så kul för när jag gjorde en video där jag käkade en hamburgare varje timme i 24 timmar förra året. Då var jag i Danmark och käkade i slutet där. Då var det en riktigt lökig så här pizzeria, ammo, du vet, hamburgareställe. Då hade de så här bäst pizza, bäst hamburger in Copenhagen. Och så bara var det typ alla år liksom. Och det var det svettigaste jag fått in någonsin. Så folk gör ju egna sådana här tavlor och bara sätter upp. Men okej, jag tog två cheeseburgare nu. För att det är det vi testar. Liksom en vanlig hamburgare. Och så kollar vi helt enkelt. Jag gillar att de har låst in den här. Oj jävlar. Det är bra design här alltså. Satan. Det är små detaljer på de här målningarna. I varje land, men jag fattar inte, är det... Jo, det är öl. Det är någon bier, men nu har vi ju fått in hamburgare, ska du beställa öl? Ja, men... Väldigt roliga designs. Det är väldigt sant, väldigt sant. Vad blir det för något då? Det blir en öl för Spanien. Ja, just det. Ja. Vi tror att Spanien vinner över England ikväll. Jag har lagt in 5K på Spanien. Ja, jag också har lagt in 5 lax på att Spanien vinner. Så det är... Vi får se. All right! Maten inne. Jag drog in 2 cheeseburgare. En har vi här. Och en har vi här. Okej, det är bara vi här inne. Mm. Mm. Alltså den känns väldigt rejäl, eller hur? Jävligt maffig. Ja. Det är inte en donken cheese där, det ser man ju. Oh. Vet du vad det luktar? Det luktar Burger King. Ja, exakt. Ja, det gör det. Det gör det, verkligen. Det är ju ingen smash, men... Nej, det är inte smash. Jag såg när han grillade, men som sagt. Fattys, de här ligger på en andra plats. Det här borde vara bra. Alltså ändå schysst yta. Kör vi! Kör vi! Det var bra alltså. Mm. Alltså det var ju... Inte mycket, eller... Mycket smak menar jag. Väldigt juicy. Helt ärligt, alltså, ja, det behöver inte alltid vara smashburgare. Nej, det går gott med lite... Med lite tjockare puck. Yeah. Jag trodde först det var dubbelpuck. Yeah, men det är bara en puck. Men det är jävligt god smak, alltså, ja. I köttet. Jag kan tycka att det här blir lite jobbigt. Kolla rödlöken. Mm. Allt bara faller isär. Därför tycker jag man ska finhacka löken. Så att det är liksom överallt. Och sen blir det tal om tugga, då åker rödlöken ut från början. Ja, det är lite som du vet, man kör så här långa baconstrimlor.
och tar en tugga så bara följer hela med. Mm. Man ska kutta upp det så det är lite överallt, kan jag tycka. Men det var jäkligt gott. Adrian? Prova. Ja, man ska testa en bite. En liten bite. Take a bite. Alltså. Kolla. Det blir sådär. Exakt så. Det är exakt det blir. Mm. Men det här var fint. Det är ju ingen Ramsay-boy, alltså den är inte så tjock, men det är ju lite mer kött, det är. Men lite jag kan tycka att det är lite charmigt också. Ja, lite mer klassisk boja. Mm. Det var gott, det var jättegott. Smakar lite BK, alltså. Ja. Fattar vad jag menar. Jag älskar Burger King. Men det är för att de kör någon grillgrej där, typ. Mm. Flame grill. Ja, det här var... Det var bra, det vill jag verkligen säga. Ibland, på vanliga bojar så tycker jag det kan bli lite tråkig smak. Ja. Men... Nej, köttet. Ja, det var gott. Ja, men alltså, det var faktiskt bättre än förväntat. Det är det. För jag har inte höga förhoppningar av Danmark, som jag har sagt här nu. Men jag tycker faktiskt, det här var bra. Det var bra. Jag hade ätit här igen. Jag med. Det hade jag gjort. Jag med. Lite mer peppar, kanske. Då... Lite salt. Mm. Ja. Lite till. En liten gnuta. Salt, peppar och lite hackade rödlök. Exakt. Då är vi hemma. Är det IPA? Det är en IPA. Det är en spansk IPA då. Exakt. Det är väldigt mycket smak. Jag tycker det är god. Ja, det är resonerar öl med sig i hamburgarna. Nej, men vad fan. Det är ju, men det är ju en hantverksöl. Det är ju inte vattenblask där liksom. Men jättegod. Säga något eller? Nej, jag vill inte säga någonting. Ja, du ska spisa lite burger. Fatty, fatty burger. Ja, mina damer och herrar, nu ska vi då till Gasoline Burgers. Eller vad heter de? Gasoline... Låt på kika så att inte jag ser fel här. Gasoline Grill heter de. Det här stället har jag... Vad är det som händer i Köpenhamn? Hör det ljudet eller? Jag har hört väldigt, väldigt mycket om det här stället, sett otroligt mycket bilder om det, videos. Jag har fått höra att det är överhypat, men när jag har varit här nu och frågat danskarna, då säger de att det är the best place to go. Så vi får väl bara testa helt enkelt. Alltså förhoppningarna, de är väldigt högt uppe. Men ska vi vara helt ärligt, just nu så blir vi lite besviken på Danmark på början. Men det här kanske får en liten annan uppfattning. Eller nej, jag kanske ändrar min uppfattning. Sticker vi. Onsdag klockan 16 till 17. Vad händer den där själv då? Det är klockan 19 då, 91. Kan någon läsa det här? En dansk skylt upp och ner. Nu har vi kommit fram till Gasoline Grill Burger. Det här ska vara då nummer plats ett i hela Danmark som Burger Dudes har då kommit fram till. Det ser riktigt jävla onajs ut på bilder och videos, om jag ska vara helt ärlig. Och jag har faktiskt inte hört så bra om det här, och det ska vara väldigt överhypat. De har ungefär 10 enheter, och det som är nice med det här är att det är en bensinmack. Det är liksom deras grej. Så du kan tanka bilen som någon gör just nu. Tanka bilen där och ta en burgare och lite fries. Det är det som är hela grejen. Det som skrämmer mig lite med de här, det är som sagt att de har 10 enheter. Och vi har ju kommit fram till att burgarkedjor som har fler än typ 2-3 enheter brukar inte vara så jävla nice. För att kvaliteten blir jävligt dålig då, helt enkelt. Men det här ska vara typ ett väldigt ikoniskt ställe. Så jag tror vi har kommit rätt. Kön är ändå ganska lång. Och vi rör fram och kollar om det här är the number one place to go. När det kommer till burgers i Danmark. Hej med! Two cheeseburgers and four Coca-Cola Zeros. Two cheeseburgers and four Coca-Cola Zeros. Yeah. Anything else? No. Can I have a name for the order? Samuel. Samuel. Ska köpa danska? Ja, men hon snackade... Ja. Alltså vi ställde ju samma här. Så ska för att kunna beställa skulle... på danska, men så får vi en engelsk i kassan. Order for Samuel? Yes! Bra, två cheeseburgare. Medan jag väntar på maten här så jag har kollat lite. Alltså så här,
Det här stället verkar ju vara ett brand. De har liksom över 40 000 följare på Instagram. De säljer kläder, alltså merch, massa grejer. Och de verkar vara rätt stora, helt ärligt. Det ser ju jävligt bra ut på bilder. Och nu är det upp till bevis. Och vet, jag vill ha testat det här stället i flera, flera år. Men aldrig gjort det. Så nu jävlar, kör vi. Nu är det dags. Nu ska vi testa vad den här rackaren går för. Kom hit. En till dig. Thank you. Och en till moi. Ser ju osten genom pappret här. Det kan ju bara betyda en grej. Cheesy twang. Okej. Okay. Ja, det är ju jävligt mycket... Oh, jävlar! Det är såsigt. Det är riktigt såsigt. Alltså som sagt, det är cheeseburgarna vi jobbar på. Den är ju doppad i smör också. Visa nu. B-rollar den här rackaren. Sjukt lik Fattis tycker jag. Jag tycker det liknar alls lite. Men får du känna. Lik Fattis tycker du det? Eller jag kanske är Reed, men jag tycker vad bara är det hela... som är likt? Ja, men den låg i passport där, storleken. Det är ju brödet som sticker ut. Det är helt annat bröd. Det är bröd. Lite mörkare. Kött, ja. Vet du vad? Nu flyger vi på den här. Skål. Det här ska då vara Danmarks bästa burgare. Just det. Fan. Det var bra. Men väldigt mycket kött. Alltså väldigt mycket kött. Alltså det är ju de här Ramsay-puckarna som vi pratar om. Och för er som inte hänger med vad en Ramsay-puck är. Så är det en tjock puck. För Gordon Ramsay gjorde en gång en YouTube-video för många, många år sedan. Där han sa, how to make the perfect burger, cheeseburger. Och så var det liksom det här, den här jävla köttklumpen. Så vi kallar det för Ramsay-burgare. Det är lite intern joke, men jag tror många kan fatta också. Alltså kolla. Det är väldigt köttigt. Jag måste dock säga att brödet var väldigt trevligt. Såsen var väldigt god. Jag tror väl så här. Det är ganska schyssta råvaror. Det är bra bröd. Mm. Det är en bra ost. Köttet är... Ja, lite så det är gott. Det smälter lite i munnen. Och såsen vet jag inte riktigt. Alltså den, nej, vet du vad? Jag tar tillbaka det lite. Jag testade och slicka bara på såsen. Det var inte... Jättebra kanske. Vet du vad det är? Det är liksom en hemmagjord eller hur? Burgersås liksom. Men det är säkert deras, liksom, det är deras sås. Den var väldigt salt dock tycker jag. Ja, det var väldigt salt. Plus att jag tyckte det var lite torrt alltså. Mm. Helt ärligt. Och vet du, när det blir det? Det är för mycket kött. Det är way too much kött. Det är en köttfärslimpa. Och det är det här lite jag menar med att de här länderna hänger inte med utvecklingen. Nu står jag roast där nu, men ärligt talat man förväntade sig att det skulle vara... Oj, vad är det blött här? Alltså köttet var jävligt plain smak, alltså det smakar ingenting. Nej, alltså, nej, jag håller med. Alltså, första tuggan var fan bra, eller bättre. Sen var det bara sämre så länge man kom in. Den blev lite catfish. Den är inte äcklig, men jag skulle inte säga att den var god direkt. Alltså, det är en borg. Alltså jag tycker fan Fattis var bättre. Ja. Alltså helt ärligt. Alltså väldigt mycket bättre. Och det är den ändå rankad som nummer ett. Exakt. Nej, bättre kan de faktiskt. Ja, ja. Men ja, kul att prova. Nu har vi gjort det här då, hörni. Ja. Fan, okej, det är bröd, det är kött, det är ost, det är lök, sås och gurka. Jag vill säga att det är ganska lagom med grejer, det är inte för mycket, det är inte för lite. Man kollar, din ser ut att vara lite mer medium. Ja, jag känner också det. Den är ju rosa i mitten. Du har ändå två likadana borgar. Ja, exakt. Ja. Jag tror din är nog lite saftigare. Den här var väldigt torr. Jag tycker den blir torrare ju mer man äter av den. Exakt. Första tuggen, helt okej. Okay, men... Ja, sen var det bara torrt. Men okej, så här. Förstås rätt. Det var jävligt gott, tycker jag i alla fall. Men om man ska vara en kritiker här nu så tycker jag inte att de lever upp till hypen. Det tycker jag verkligen inte. Och det är väldigt bra att man kan stå och säga vad fan som helst. För de fattar inte någonting av vad vi står och säger här. Och de kommer förmodligen inte ens kolla på den här videon. Och inte bryr sig heller. Så ja. King shit. Nu har vi egentligen testat alla topp 5 ställen. Men jag fick ett Instagram DM ganska nyligen. Av några svenska killar som öppnade upp en foodtruck i Köpenhamn. Som heter Copenhagen Foodtruck. Copenhagen Smash, förlåt heter de. Och de vill jättegärna att jag skulle komma förbi och testa deras hamburgare. Och om jag ska vara helt ärlig. Enligt bilderna så ser det helt jäkla magiskt ut. Och jag hoppas att det ser, eller att det smakar lika bra som det ser ut. Så nu tycker jag vi drar till deras foodtruck och kolla vad de kan leverera.
Vi har kommit fram till Copenhagen Smash. Det här är då ett litet extra ställe. Och det här är jävligt kul, för det här är tre svenskar som har startat en food truck här. Så här är de. Tjena, grabbar, bra, bra. Tjena, tja. All right, vilka är ni? Hur länge har ni haft den öppen då? Detta har varit ett långt projekt som vi påbörjade för typ 5 år sedan. Ja, det började där. Det blev ingenting, för Kalle flyttade norrut ut till Dalarna. Jag flyttade till Köpenhamn, jag är enlands, så med min fruga. Okej. Okay. Sen så drog jag till Spanien, jag kom hem, Kalle kom hem, vi var packade, så sa jag klockan 03:30, Kalle, jag har en jävligt bra idé alltså. Jag har räknat på det här, vi kan träna Kalle. Och så gör jag jävligt bra, vi börjar liksom, så bara, och då kör vi alltså, då kör vi. Så vi har kört en månad och en vecka exakt. Ja, det är ju helt nya. Freshly, helt nykläckt alltså. Riktigt nice. Och vagnen ser jävligt fräsch ut, måste jag säga alltså. Tack så fan, riktigt grymt. Ja, det har varit ett jävla jobb med vagnen. Är det så? Ja, ja, men det har blivit bra. Men ni bor inte här? Höllviken. Ni bor i Höllviken, så ni åker i Sverige exakt. Varje dag? Pendling varje dag. Varje dag fram och tillbaka. Fram och tillbaka, fram och tillbaka. Det är helt knäget alltså. Jag har hört mycket om det här och jag har sett mycket. Det ser jävligt bra ut här. Jag tänker, vilken är den bästa burgare? Jag vet ju, du är inte ett fan av tryffel. Eller? Nej, jag har inte tryffel. Exakt. Så den skippar vi direkt. Den skippar vi. Så då är det så här, gillar du Donken cheesen liksom? Tycker du den är nice? Ja, men jag såg den här Mr. Jalapeno. Ja. Den är ju nice. Är min nice. Tanke är så här, vi gör en Greenway, vi gör en Mr. Jalapeno och vi gör en double cheese. Delar upp dem och då provar hela skiten. Ja. Enkelt. Det är den, det blir skitbra. Yeah. Vi kör på det. Tycker vi smakar nice. Allihop, kul. Vi smakar allihop, förutom tryffeln. Ja. Det blir bra. Grymt. Det ser riktigt jävla bra ut. Nej alltså, det här ser riktigt jävla bra ut. Fy fan vad nice. De här friesen är jag taggade på. Jag har käkat såna här fries en gång. Okay. Och det var när jag var på ett ställe i New York. Okay. Och de var typ rankade för typ bland de bästa i världen med sina fries. Och de såg exakt ut sådär. Det vårdar ju gott alltså. Ja, så det kanske är någon liten specialare. Får jag se vad du tycker om det vegetariska också. För det brukar ändå vara en hit or miss. Ja. Det är lite så. Fermenterad ärta. Är det mycket vegetarianer? Alltså från dag till dag, ibland smakar jag ut liksom 15 stycken, ibland går det en enda. Så det är lite från dag till dag. All right. Ja, alltså. Kolla på den här, B-rollen där alltså. Aj. Då kör vi en chili mayo, chipotle garlic mayo och en jalapeno mayo. Du vill inte ha tryffeln? Nej. Det är ingen annan boy som vill testa tryffeln. Nej, det är sånt. Låt så rätt då. Fan vad grymt, fan vad nice. Ni får slå ner. Ja, vi gör det. Ta vår lilla lounge set där och enjoy alltså. Fan vad grymt boys. Det här, alltså boys. Jag tror inte ni fattar. Det här ser helt jävla amazing ut. Den ser galen ut. Den här ser helt crazy ut. Så kolla på den här. Alltså det här ser helt otroligt ut. Nu ska vi se här. Det här är nog den här jalapeno-burgaren. Och här har vi nog cheese-burgaren. Vad känner ni? Vad vill ni testa? Alltså jag är jävligt taggad på cheeseburgaren. Du är taggad på cheeseburgaren? Men då kan vi skicka dit den till dig. Det här är ju då den vegetariska. Vi avslutar med den. Det gör vi. Testa en pommes allihopa. Alltså pommesen ser ju trevlig ut. Jag gillar att det är lite grönt på dem här också. Jävlar! Sjukt krispiga. Har du dippar också? Mycket salt. Det ser rätt, ja. Alltså bara friesen och dipparna var ju i sig jävligt trevligt. Okej. Okay. Jävligt bra fries! Riktigt bra! Jävla bra! Detta gjorde ni bra alltså. Okej. Då kör jag den här Jappaleno och börjar här tror jag det. Oh my god! Det var fint. Holy fuck vad gott det var! Thank you! Jävlar! Jävlar! Det här! Alltså! Jävligt saftig och bra yta på. Ja. Jävligt bra yta. Riktigt bra yta. Alltså, crusten. Du har inte testat den? Nej, jag tänkte, nu kör vi. Kör vi. Classic, ja, cheeseburger. Det är classic cheese. Riktigt, riktigt god. Ja, det var det. Saftigt också. Ja. Det man vill ha saftigheten samtidigt som man vill ha liksom. Alltså crispen. Exakt.
Och sen att allt bara ska smaka mycket också egentligen. Och det är liksom, det är en liten hårfri gräns där att få till allting. Det är att ha liksom en bra mängd fett i köttet också. Exakt, men samtidigt inte för mycket för då blir det rinnigt. Jag gillar lite starkt mat, så jag tror den här blir min favorit. Ja, den här kommer ju. Vet du vad? Tio, tio. Ja, det är alltså. Alltså... Det här var riktigt jävla bra. Grejen är ju så att danskarna är inte bra på burgare. Jag vet inte hur de är på annan mat, men alltså... De sa ju det, bara, alltså, ditt hål i marknaden här. För det finns burgare här, inte mycket. Och det som finns, det är skit. Så jag fattar ju, när de kommer hit och gör det här, danskarna blir ju helt mindblow. Bara... Det blir succé. Ja, ja, men det blir ju det. Så, och det är nice när de bor en halvtimme härifrån. Mm. Och bara ta bilen över hit. Mm. Så det här var riktigt bra. Jag tänkte testa det här vegetariska alternativet. Den ser ju livsfarlig ut. Alltså vad var den gjort då? En piece. Alltså jag ser så dåligt här på. En kikärta. Var det inte kikpis eller stora? Det är kikärta i så fall. Är det kikärta? Nej, vanliga ärtor. Vanliga ärtor? Mm. Okay. Alltså för att vara vegetarisk så är det bra. Jag har inte ätit mycket vegetariska. Vill du testa? Nej, jag kan prova. Ja. Alltså jag har inte testat mycket vegetariska alternativ i mina dagar. Men... Ja, så jag vet inte vad man ska förvänta lite sig. Lite rök. Ja, lite rökig, lite barbecue på den. Mm. Den var trevlig. Men jag föredrar ju verkligen en köttburgare istället. Den var stabil, alltså vi äter med god. Men jag äter bara kött. Men, men den var faktiskt god. Smaka. Jag bara säga, fuck me, vad den här var bra alltså. Alltså nej, det var jättebra. Fan. Alltså, de här frysen. Copenhagen Smash. Är ni i Köpenhamn, dra hit och käka. Alltså ni kommer inte bli missnöjda, jag lovar. Alltså jag lovar det. Det här var... Alltså hetan på den här, det var perfekt. Friesen, sjukt jävla bra. Nej, allt var så jävla bra här. Det var ingenting jag kände, bara... Ja, inget man kan klaga, alltså det är verkligen perfekt. Det är de bra. Det är de jävligt bra. Jag får gå och säga det till dem. Boys! Yes! Det här var fan bland det bättre jag käkade alltså. Fan vad det var. Nej, nu, ingen glaze, alltså ingenting. Det här var... No cap. No hat. No hat. Det var riktigt jävla bra. Ett av de bättre friesen också. Riktigt jävla bra. Återigen, är ni i Köpenhamn, kom ut och testa. Det är bra. När var ni för öppettider? Vi kör tisdag till söndag. Klockan 1 till klockan 8. Eller show loud såklart. Ja, det så det är bara att svänga förbi. Det är bara att komma hit. Det är bara att svänga förbi. Allihop. Fan vad grymt hörni. Tack som fan alltså. Det är vi som tackar. Tack så mycket. Fan grymt. King. All right allihopa. Då har vi checkat klart och vi har gjort det här allt på en dag. Så vi har fan proppat i oss en hel del burgers. Vad tycker vi då? Vad var bäst? Vad var sämst? Vad tyckte du om helheten här? Vad tyckte du Samme? Jag skulle nu säga Copenhagen Smash. Ja. Helt alltså såhär, egentligen den så är inte, de, är inte med. Nej, de är inte med. Det var bara en extra grej, en liten wildcard grej. Men ja, 110%. Men de förtjänar verkligen, de tar hem det liksom. Ja, 110%. Alltså de var helt klart bäst. Alltså hands down. Och det ska de verkligen ha. Vad tycker du Adrian? Men jag är med samma där också. Men måste jag välja någon av danskarna så måste jag nog säga Homeburger. Jag tyckte de gjorde bra. Jag tror det är sjukt. De ligger på en fjärde plats enligt Burgerdunds lista. Så den är ändå ganska hög. Jag håller med, det var bra. Det var bra. Vad tycker Samme? Vilka var bäst? Homeburger hade, jag tyckte det var bäst smak i köttet på den. Ja. Faktiskt. Och sen skulle jag säga för mig, det var nog Poppel. Poppel? Jag tyckte, nej jag diggade inte jättemycket. Sen var det ju sjukt jävla pris. Jag tror Poppel, utan tvekan var det dyraste av alla. Alltså det var, jag fick en chock i kassan alltså. Men, så du gillade, var Homeburger bäst? Homeburger. Du tycker också Homeburger. Homeburger. Jag tycker fan Fattis. Jag tycker det Fattis var, det var nog min favorit. De vinner. Andra plats typ Gasoline. Jag tycker ändå Gasoline var okej, men det var inte liksom så bra som jag trodde det skulle vara. Sämst, det första stället. Vad heter det? Cali Burger Joint. Just det. Jag tycker inte det var så bra heller. Det var också där vi blev rånade då. Ja, det var lite halvt rån där. Det var ganska dyrt också. Men det vi kommer fram till nu att det är inte rätt tid att resa till Danmark. Och man, nej, det är väldigt expensive. Så det är väl det vi kan komma fram till. Har du något mer att tillägga? Men vad man säger så här, det är Danmark har lite att jobba på. Sverige är så jävla långt fram i burgerutvecklingen kan man säga. Alltså det är det, jag säger det.
återigen, jag har sagt det tidigare, jag säger det igen. Sverige är så jävla bra på mat, speciellt hamburgare. Det kommer aldrig komma, eller det är, kanske någon gång, men just nu, vi är överlägsna i det mesta när det kommer till matlagning, men speciellt hamburgare. Vi är jävligt bortskämda med våra hamburgare i Sverige. När jag snackade med en dansk igår, så det är de liksom, nej, vi har bästa burgarna i Danmark. Och då liksom sa jag, men kom till Sverige och prova, så ja. Det är det. Det blir en helt annan smakupplevelse. Sjukt bortskämda är vi verkligen. Så om det är någon dansk som ser och förstår det här, kom till Sverige. Kom till Sverige och prova oss på ögon. Ha det bra, löpa. Tack så fan. Hej, hej.